allihopa, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video. Idag är det torsdag, det är dags för en ny träna med stora ungdomar. Och i dagens avsnitt ska vi träna med Adam. Hey, Candace. Really? Sam and Patrick left and I just can't stop thinking about it. So. What? Candace. I killed him, Helen, didn't I? Men innan vi sätter igång dagens video så tänker jag att vi ska kicka lite PVO som jag kommer blanda innan vi åker iväg från Power Nutrition. Jag kör Power Nutritions PVO eftersom att den är jävligt bra. Något som jag verkligen gillar i PVO är citrullin, vilket gör att ditt blodflöde blir bättre och du får bättre pump. Tror jag i alla fall. Sen är betalanin också nice och extra energi bara. Plus den här fucking smaken på den här är så jävla god. Taste of forest berries, så jävla nice. Så jag tänker att vi ska blanda lite Power Nutrition PVO nu. Vill ni testa den här PVO så får ni jättegärna använda min rabattkod som är RB för 10% off. Tro mig, ni kommer inte ångra er efter ni har testat den här PVO. Vi kör ungefär 1,5 skopa idag. Sen ska jag också lägga i mitt kreatin i där för att det är jävligt nice. Och för att inte glömma det någon gång under dagen. Egentligen ska jag ta det på morgonen, men jag brukar ta det senare under dagen. Så. Sen är det bara blanda. In i kylen, en timme. Sen är det bara BC mot gymmet. Så kör vi. Fan, jag känner mig som Sam. Jag sitter här och bara... Sam? Flåsar. Sam Sul. Chillar vi på 0,9 hastighet. Vad så här. Chill. What's up allihopa, hoppas allt är bra med er. Vi är tillbaka här, vi är på gymmet Stockholm idag. Och bredvid mig har vi Adam. Adam, yes. Hur gammal är du? Jag är 17. 17, jag trodde du var 16, men då måste du ha fyllt redan eller? Ja, jag fyllde precis. När då? Så jag är 07, ja. Februari. Vi har Adam här, vi ska köra bröst, vi ska köra push eller? Ja. Bröst, axel, triceps, ingen axelpress dock. Nej. Sen ska vi snacka lite mer med Adam. Vi har fått lite frågor på Instagram. Tack för alla frågor. Så vi ska ta dem när vi är där nere. Och kanske ändå någon fråga efter passet. Vi kör ju lite annorlunda. Det är ändå så här... Inte natt och dag, men det finns ändå lite skillnader. Så. Ja, precis. Vi ska testa köra Adams träningsupplägg det här passet. Så jag kommer följa Adam det här passet. Han kommer berätta lite hur han tänker och varför han tränar så här. Jag kör ju mycket, ganska mycket volym har jag fått i mitt träningsschema och som ni kommer se så alltså du har väl inte så mycket mindre volym, men det är väl mindre, eller vad säger man? Ja, alltså det är ganska låg volym ändå. Ja, men det blir säkert bra ändå. Löser. Så vi kommer testa det, så kommer jag utvärdera det. Jag har ju tränat så här förut också innan jag började med det här träningsschemat. Men det blir nice. Så ses vi vid nästa, vid första övningen där nere. Brukar du ens värma upp på band eller? Nej. Nej. Just, så vi kommer köra en incline hammer strength nu först. Jag tänker typ så här ett set först på så här typ 5-8. Mm. Jävligt tungt och sen typ bara köra typ så här 10-15 reps på andra sättet. Ja. Yep. Kör vi någon så här pass failure, alltså att jag hjälper dig eller kör själv liksom. Första setet är bara typ så här en force rep. Mm. Sen andra setet då är det liksom allting. Ja. Så vi kommer värma upp lite nu. Mm. Så ses vi vid toppset. Det är dags för mitt första working set. Jag tror jag har gjort en 10 på det här förut, men jag ska försöka göra det här, bra reps. Försöka pausa i botten, kanske. Det kommer inte gå, men jag tänker du får hjälpa mig sista repsen typ. Yes. Typ 2 extra reps. Japp. Kör allt kan. Japp. Sen lite force reps. Okej, hjälp. Japp. Kom igen. Två till, kom igen. Shit. Japp, fortsätt, kom igen. Kom igen. En till, kom igen. Allting. Hej.
Okej. Okay. Det var inte acceptabelt alltså. Det var för tungt. För jag trodde jag kunde göra det. Jag tror det som fuckade dig var ditt första rep. Men så här, det man kan göra istället, jag har lärt mig det här alltså, nyligen. Istället för att alltså, direkt går du ner. Eller? Ja, exakt. Istället för att pusha uppåt. Ja. Så bara man tar upp en i taget. Sen går ner och sen kör. Ja. För det här första repet, det är så jävla tungt annars. Alltså. Ja. Ja, men det var bra att du hjälpte mig i alla fall. Så jag fick några reps. Ja. Alltså du fick ju ändå... Du gick ju till fail. Ja. Så. Sen kanske inte var världens bästa, men... Nej. Fortfarande fail. Ska du köra en till warm-up eller ska du köra direkt nu? Nej, jag kör direkt nu. Ja. Så bara... Ge mig samma sak typ. Mm. En, två force reps. Ja. Kom igen. Kom igen. Ja. Ja. Bra. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. En till. Ja. Press. Nice. Shit, mannen. Det är bra alltså. Det är bra. Så nu är vi sett den. Så nu kommer vi bara köra typ 10-14 reps på lite lättare vikt och bara försöka få in formen lite bättre och verkligen gå till fail. Ja. Shit alltså, jag hoppas jag får bättre reps på. Men testa om du går ner så här först. Ja. Vi kommer savea dig typ 2 reps. Ja, kom in. Kom in. Kom in. Ja, kom in. 2 till. Ja, bara du. Kom in. Kom in. Kom in. Kom in. Kom in. Allting, kom in. Allting. En till, kom in. Ja, kom in. Ja! En till. Ja, kom in. Allting. Allting, kom in. Allting. Allting. Allting, kom in. Japp, långsamt. Jag vet inte hur många det blev, men det känns bra i alla fall. Det ser bra ut. Fan, vackert sätt. Ja. Wow, vad tror du ska ha för vikt nu då? Jag tror jag ska köra 3 plates. Ja. Tänker så att vi kör våra pressar först. Så vi kör den här först. Och sen typ kanske den. Och sen går vi över till typ så här triceps. För jag tänker att det är mer liksom fatiguing att köra med pressarna. Och sen så liksom vill man ha så här tricepsen direkt. För om vi kör så här typ en chest fly efter. Mm. Det känns som våra triceps kommer vara så fucked. Så man kommer typ inte kunna liksom använda dem. Mm. Effektivt sett. Det är så. Ja. Bra. Kom igen. Kom igen. Kom igen. En till kvart. En till kvart. Kom igen. Press. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Nice. Känns det bra eller? Känns fan jävligt. Okej, vad händer nu? Efter 2 set incline hammer. Yes, vi kommer köra en typ decline press av hammer strength. Ja. Typ samma sak här också. Kanske lite mer kontrollerat för nu är liksom andra övningen så vi kommer inte kunna pusha lika mycket vikt. Nej. Sen är den här ju lättare för det är en decline men fortfarande liksom. Mm. Den här brukar jag köra faktiskt, den här har jag i mitt schema. Mitt första working, den här kommer jag kunna tracka i så att förra gången gjorde jag 7 rep på den här vikten så jag ska försöka göra 8. Let's go. Ugh.
Ja, jag fick åtta. Jag har fan ingen aning hur stark är den här. Och det finns ju en sån här på mitt gym. Men den har ju så här bälte och skit, så vi får se vad det blir nu. Alltså. Jag kommer bara testa mig fram, öka, se vad jag tar. Ja. Okej, dagens första fråga. Vilken muskelgrupp tycker du är sämst? Alltså typ, då menar de väl tråkigast att köra typ, eller? Nej, jag tror menar så här på min kropp. Aha. Alltså min sämsta. Jag vet inte om det är så. Men då är det nog min rygg. Alltså, för grejen är så här, mina armar tar typ alltid över. Ja. Så min rygg är... Ja, den är inte ass, men den måste jobbas lite på. Men om vi skulle säga, om du skulle svara på den jag sa också då, vilken du tycker är tråkigast att träna? Det kommer bli så generic answer, men alltså, det blir ju typ ben alltså. Fuck. Bro, jag tycker att ben är okej att köra alltså. Alltså det är inte så tråkigt, men så här pull och push och liksom armar och sånt, det kommer ju ändå vara roligare. Ja. Fast jag är inte så här en fucking så här leg day hater, det funkar liksom, men det finns roligare. För att det är typ jobbigare att köra ben. Till failure. Ja, det är jobbigare och så här, övningen är ganska boring. Ja, det är mer kondition ärlig. Typ alltså. Typ så när man squatar och sånt. Det är jävligt nice, fast det är också liksom jävligt... Ja. Kör du fria squats eller? Alltså... Nej, jag körde det förut när jag var så här powerlifter förut. Ja. Så... Men nu kör jag bara hack squat typ. Ja. Pendulum, så... Enough yapping. Enough yapping. Bra. Kom igen. Kom igen. Det är bra. Nej, det är fan ganska tungt alltså. Triceps eller? Yes. Så vi kommer börja med en skull treasury rope. Och jag väljer att köra long head först. Vad är det? Nej, men jag kör long head först. För jag tycker alltid att det liksom är den viktigaste delen. För typ så här, om man kör så här back double biceps eller bara en sån bicep pose generellt. Det kommer vara de som liksom gör skillnaden. Inte ens liksom side tricep på något sätt. Så kommer köra den här på samma sätt, ett tungt set. Du kör kort i det? Ja, jag kör kort. Ett tungt set, ett lite lättare. Och sen går vidare till typ så här dip machine eller någonting sånt där. Så ska jag jobba oss upp nu till topset. Bro, casually bara satte vad mitt topset är nu. Skojar eller? Nu kör dips eller? Yes. Yep. Weighted dips. Har de dipmaskin i sumpan eller? Ja.
Den är så jävla nice alltså. De har en hamstring. Shit. Visa. Hur ska det här gå? Den nerfade alltså. Någon försöker sabotera alltså. Men va? Vadå? Du råkar göra det i fickan eller? Är det ingen musik på alls nu? Okej, vi kör nästa fråga. Drömsponsor. Om du fick tänka utanför Sverige också då. Alltså såhär, top notch. Alltså, om kläder och typ kosttillskott. Ja, om vi kollar på min outfit nu. Gasp, gasp. Alltså kläder, då är det ju lätt gasp. För det är bara liksom det jag på mig hela tiden. Ja. Det är det jag gillar. Men alltså utanför kläder kanske typ... Alltså, vad finns det ens för kosttillskott utanför Sverige som man har känner till? Känner till Huge eller vad heter det? Huge. Heter det Huge? Ja. Jag vet inte, jag gillar typ Hostile alltså. Ja. Hostile. Inte för att jag testat något av grejerna. Det är... Nej, men det känns fan nice alltså. Det känns bara nice. Och de har så här, man nice atleter. Ja. Och det känns ändå seriöst. Det känns inte så här liksom... Det känns inte så lolligt. Nej. Så... Ja, det är bra answers ändå. Hostile. Gasp. Alltså jag är typ så här gorilla mode och sånt, det är ändå, alltså det är säkert nice. Det känns bara lite så här NPC typ. Men nu ska vi köra working set på dips ska vi köra nu. Jag ska köra 15 kilo. Vad tror du ska köra nästa? Två plates kanske. Två plates, dude. Okej, let's go. Ah, känns bra. Ja. Bra. Squeeze. Bra. Bra. Så det ni såg Ruben göra där är att han körde extra negativ, så han firade på sin positiv först och då hade han mycket kvar i sin negativ, så på hans väg ner hade han inte firat alls. Så det han gjorde då var att han körde liksom, han gick upp hela vägen och sen så lät han bara fila där, för liksom annars står han inte riktigt fil och han bara filar i positiva delen. Så det kan ni testa. Kör du bara ett set här då kanske, eller? Jag brukar köra två sets. Två.
Det är bra att köra partials också, det är bra. Så ett set till här. Sen kör vi lite flies. Yep. Sen lite shoulders och sen lite posing. Yep. Bra, kom igen. Kom igen. Men kör du aldrig vanliga flies eller? Vad sa du? Kör du aldrig vanliga flies eller? Du kör bara dumbbell flies. Alltså jag körde det förut men... Jag vet inte, det är någonting med dumbbellsen. Och bara kunna squeeza in sådär. Som är så jävla nice. Ja. Jag tycker det är så onajs för man får ingen tension i toppläget. Ja. Alltså man kan inte få riktigt squeeza där på det sättet. Jag tror det mest bara är typ preferens egentligen. Liksom. Alltså... Jag säger det för att jag ska ha så mycket stretch i bottenläget. För det är en annan typ av stretch liksom. Yeah. Okej, okay, nästa övning vi kommer köra nu är sidolyft axlar. Och han ville testa att köra med bänk. Jag brukar köra med bänk så att vi testade det och han tyckte det var nice. Så vi kommer köra det. Hur många set brukar du köra sido? Jag kör typ 4 kanske. Ja, ja men det är bra. Det är bra. Det tror jag är bra. Där är vi ganska lika i alla fall. Ja, alltså, nästan. Det är det enda jag kör liksom. 12 set. 12? Fan, jag blir rädd alltså. Det blev lite för få reps, det var därför jag gjorde så många partials där alltså. Annars hade det varit helt waste alltså. Det var som mitt första bröstset alltså. Oh, du lär ju kunna köra den här vikten. Ja, det är fan press på mig alltså. Måste ta det här. Lätt, kom igen. Yep. Ja. Bra. Den här fan, den är mer nice än bara vanliga ståendes. Mm. Det gick bra. Om jag skulle utvärdera, alltså jag tycker det är liksom fortfarande nice att köra så här låg volym. Jag känner ändå att jag kan nästan pusha ut mig. Alltså man kan ju fortfarande pusha ut sig mer, men det är alltså det funkar. Men
Sista frågan för idag. Vi fick fråga så här, om Adam har tävlingsplaner. Han är 17 år gammal nu, född 2007. Och ja, är du intresserad av bodybuilding eller liksom så här, styrkelyft, men det är väl mest bodybuilding nu eller? Ingen så här, alltså jag börjar ju typ som powerlifter, men nah, alltså bodybuilding kommer det bli säkert. Ja. Så det skulle vara jävligt nice att typ ha en så här första tävling i gymnasiet. Att man är så här helt shredded liksom, ja, i gymnasiet. För det är då ju ettan nu, så det är liksom 2 år kvar. Ja. Så vi får se, men... Vänta, men då tar du studenten 2026 nu? Ja, jag tror. Okej. Så... Men då kanske bara... det, för jag planerar att tävla april 2026. Ja. Hej, hej! Ser ni vad jag menar? Ja. Ja, du får tänka på den alltså. Det skulle fan vara roligt alltså. För Martin ska ju köra nästa år nu. Ja. Men det är lite för tidigt för mig tycker jag. Ja, det känns tydligt för mig också. Ja, ja, fan. Du har 3 år på oss. Ja. Så det är ändå tidigt om du skulle köra liksom om 2 år. Det är som om jag skulle köra. Nej, det är som jag skulle köra förra året. Typ. Ja. Som du slutade på 1 år. Ja. Nej. Ja, precis. Jo, det är det. Jo, för jag gick ut av gymnasiet förra året. Ja, det hade inte gjort. Jag vet inte fan alltså. Får se. Stans. Ja, man kan checka min TikTok på... Ja, det kommer säkert stå i beskrivningen, men annars är det bara att söka in Adam, J-O-H-H. Vad heter du efter namn? Johannesson. Mm. Så det är därför. Så det är bara att checka in den. Sen annars bara... Du är fett mysterious på Insta. Vad du har ingenting på Insta. Jag pallar inte posta. Men ja, bara checka in den. Subscriba på Ruben. Ja, yep. Subscriba på Adam också. Han har YouTube-kanal. Om yes. Jag minns, eller om jag kommer ihåg så kommer jag länka den också. Men förra gången jag sa att jag skulle länka någonting så glömde jag bort det. Så att, vi får se hur det blir. Men, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att kommentera om du har någon person ni vill att jag ska träna med nästa gång. Så tackar vi för idag. Ses vi i nästa video. Ja. Vi hörs.